är det dags att få koll på vad som händer i Sverige och världen igen. Välkomna till Lilla Aktuellt. Det är den 1 augusti och det här är dagens nyheter. Under semestern får unga i sig alldeles för mycket socker och det är mest drickor det handlar om. Det har forskare kommit fram till. Det räcker med ett glas saft för att du ska få i dig så mycket socker som du behöver för hela dagen. Men många familjer, alltså föräldrarna också, unnar sig helt enkelt extra sötsaker när de är lediga. En nackdel med för mycket socker är att man kan tappa aptiten och inte bli sugen på mer nyttig mat. I de afrikanska länderna Liberia, Sierra Leone och Guinea har många människor blivit sjuka den senaste tiden. Det beror på ett smittsamt virus som kallas Ebola. Aldrig förr har så många blivit sjuka av det på så kort tid. En anledning är att många inte vågar åka till sjukhusen i landet. För att stoppa smittan har bland annat skolor och arbetsplatser stängts och flera andra länder försöker hjälpa till. Experterna säger att det är väldigt liten risk att något liknande händer i Sverige. Svenska västkusten har i veckan fått ganska ovanligt besök. Det här är en grupp grindvalar och deras ungar. Och det har också synts ovanliga delfiner i området i dagarna. Experterna vet inte riktigt varför djuren har simmat upp hit. Det kan vara det varma vattnet, att det finns extra mycket fisk som de vill äta, eller att de bara simmade vilse en sväng. För ett tag sedan så lämnade några forskare sommarvärmen i Sverige och är nu framme i Arktis, ett havsområde vid Nordpolen. Där ska de undersöka hur vädret förändrar, hur det ser ut där och akta sig för isbjörnar. Vår reporter Gustav träffade forskarna innan de åkte. Ja, de här forskarna, Örjan och Martin, har åkt på en forskningsexpedition. Med en isbrytarbåt som heter Oden har de åkt ända bort till ishavet vid Nordpolen. Vädret har blivit varmare där. Vad är det som händer när det blir varmare väder på en så isig plats? Marken som är frusen, den tinar. Och saker som det här, ett mammutben som mammuten ledde för 10 000 år sedan, kommer fram. Och från den tinande marken släpps också gaser ut som gör att klimatet blir ändå varmare. Havsbotten vid Arktis består av infrusna, ruttnade växter som bildat skadliga gaser. När isen nu smälter bubblar de här gaserna upp genom vattnet, ut i naturen och värmer upp jorden så att isen, den smälter ännu mer. Men det går väldigt långsamt och forskarna vill ta reda på exakt hur det här fungerar. Men så tror vi också att vi kan bättre förstå hur det ska utvecklas fram i tiden. Det vill säga det som spelar roll för oss. Och inte bara för oss för den delen. Vi har ju isbjörnar och sälar som lever på havsisen. Och vi vill ju veta hur deras hem så att säga ska utveckla sig framöver. Isbjörnar kan ju vara ganska läskiga. Jag frågade forskarna om de är rädda för dem. De ska man ha stor respekt för. Det är ett riktigt rovdjur. En isbjörn kan ju springa 100 meter på 6 sekunder. Men är man på isbrytaren så kan de inte hoppa upp. Ja, vi får hoppas att forskarna och isbjörnarna håller sig på ett lagom avstånd ifrån varandra. Det här är ju sista Lilla Aktuellt för den här veckan. Och frågan är, hur bra koll har du på nyheterna från veckan som gått? Det kan du kolla i Lilla Aktuellts quiz. Ja, nu gäller det. In på hemsidan och kolla hur era nyhetsskills står sig mot andras. På highscoren leder Gustav, men Moa, Filippa, Agnes och Lovisa ligger inte långt efter. Jag tror att jag också måste gå in och träna lite. Oj, den här var svår. Nya, lite luriga quizfrågor på vår sajt alltså. Så gå in där och quizza. Nu blir det väder. Och det är väldigt olika väder i Sverige idag. I väster kan det regna och kanske åska lite. Regn kan det också bli lite längre upp i norr. Annars är det en hel del sol och moln blandat. Och med det säger vi hej då för den här veckan. På måndag efter sommarlov är vi tillbaka igen. Ha en riktigt fin helg. Hej då!